Nej, men hej på er. Alltså, jag har någon liten idé om att jag ska försöka få ut en vlogg varje dag. Igår, då fick jag ut en. Och frågan är ju, när man har såna här dagar då man inte riktigt gör någonting som är värt att prata om, hur sjutton gör man då? Kan man slänga upp en vlogg om ingenting? Ja, det är väl precis det jag håller på med just nu. Vad är det som har hänt idag? Ja, det har typ inte hänt någonting. Jag vaknade. Klev ur sängen. Sen satt jag vid datorn i ett antal timmar. Jag tror att det största som har hänt idag, det har inte hänt än. Det kommer hända om några minuter. Här i vloggen så är det kanske några sekunder, så jag klipper ju grejer efteråt. Men för mig som går här i mörka storviksnatten så är det några minuter kvar. Jag är på väg hem till min pappa. Ska mata katter igen. Det gjorde jag ju för, ja, det är faktiskt några veckor sedan. När jag gjorde den där vloggen med sexaffischerna. Som jag sa i gårdagens vlogg så, ja, jag har ju funderat lite på vad sjutton jag ska göra med den här YouTube-kanalen. Men precis som jag sa igår, det är liksom antingen så hade jag fått strunta i det helt eller köra på. Så nu har jag bestämt mig för att jag har kört på. Det blir liksom vloggar ibland och det blir musik ibland. Det kan komma lite annat också, det vet man aldrig. Det är det som är grejen med mig. Jag är sån där oplanerbar typ. Men nu är jag framme. Nu ska jag in och mata katter. Häng med. Nu har alltså en katt fått gå ut. Den andra, nej, hon vill inte gå ut. Om ens jag väntar här på att katt ska komma in så... Ja, jag får... Sitta här då. Filosofera. Och nu måste jag tacka för mig. Batteriet slut i kameran. Glöm inte att prenumerera. Vi syns igen imorgon. Hoppas jag.